Nu är det snart jul och då har mina barn fått såna här snygga jultröjor. De kostade 249 kronor styck. Ni ska få räkna lite grann på det här och ni ska få räkna på något eget klädesplagg också. Och uppgifterna finns i filmkollen här nedanför. Så gå in på filmkollen och försök att svara på frågorna så går vi igenom det på lektionen på torsdag.